God morgon allihopa! Fattigbrukaren Karl här. Jag har fått in hönsen. Vi ska titta lite grann på mer på de här. Vi har nog bara tuppar och vi har en höna tror vi. Det är väl typ det vi har kvar. Och så har vi våra små unghöns. Som jag har flyttat över i den lilla kaninburen. För jag tänkte att det är bättre att de är här än i den lilla buren inne i verkstaden. Nu äntligen får vi snart slappna av lite grann. Och man kan göra lite annat. Jag har roliga grejer på G. Som jag har tänkt att göra med er tidigare. Som exempelvis sätta bågen på grollen. Är så himla sugen på att få det färdigt. För nu fram till vintern så är det gott att få upp lamporna på taket och sånt där. Kreativ. Det la jag ju i förra videon. Vi är 99,9% klara med butiken. Många sa det att varför förstör ni ett stall till en butik? Behåll butiken som den är, eller stallet som den är. Men då är saken så här. Jag ska ställa mig under här för det regnar lite. Då är saken så här. Vi har inte förstört någonting där inne. Det som ni såg i förra videon. Vi har inte förstört någonting. Vi har egentligen bara renoverat upp lokalen. Vi hade en källarlokal borta i byn innan. Som var, men den var lite mörk. Den var svår att hitta och så vidare. Då kände vi att nej. Det här är mycket, mycket bättre. Så nu öppnar vi dörrarna. Klockan 11 idag. Och alla är välkomna. Och för er som inte kan komma hit idag vid öppningen. Så kommer jag filma sen under senare dagen. Och visa er hur det ser ut. Ni kan också gå in på kreativ.se på Instagram och på deras hemsida. Och kolla där. Men nu får det bli en liksom lite mysteriskt innan vi har öppnat. Vi har lagt många veckor på att bli färdiga med detta. Så nu är vi sådär bara svintaggade. Klockan är strax över 8. Och klockan 11 öppnar vi, så vi har några timmar kvar. Vi har lite grejer vi måste göra färdigt. Vi har bort vid parkeringen. Vi ska få dit en skylt. Vi har uppstädning. Vi har uppfräschning. Göra rent. Sätta upp någon extra tavla. Ja men du vet, det här lilla extra. Göra färdigt, för vi har ju stått här ute. Och snickrat och grejat. Så vi måste bli färdiga. Jag vill bara göra en liten uppdatering. Jag har varit sjuk under veckan, onsdag, torsdag. Men så fredag var jag jobba och sen körde vi till igår kväll sent. Så man är liksom sådär lite trött. Men nu jädrar, nu kör vi. Välkomna alla som kommer och vi syns nästa video. Ha det gott!